fult ut och sådär. Så det, att, ja, ja, det blev väldigt skev fördelning eftersom Ultravox och Spandau Ballet, de fick ju ta hela lasset själva. De fick ta de här stora kråsfotorna, västarna, snusnäsdukarna, gullringarna, alltihop istället. Men Fredrik, det här med någon krok har väl ändå aldrig synts i rock. Du menar så här som Kapten Krok hade? Ja, just det. Jo, men det har man väl sett på sina håll också. Vad då? Ta bara ett sånt exempel som, vad heter han? Lou Reed. Han har en sån vänsterarmen. Lou Reed? Eller tänker jag på han i Hurricanes nu? Jag blandar alltid ihop dem där. Vet du? Finns Lou Reed? Ja, Lou Reed. Nej, Lou Reed är han. Ta emot min hand är full av saknad och den längtar så. Detta är ett av de sätt jag åtgår dig på. Men folk i stan där jag bodde sa hon var sjuk eller så. Att hon var missanpassad, men hon var förstått för att höra på. Hon bodde på fel sida älven i en nedlagd mjölkbutik. Jag var hennes unge älskare från Stallbackas bilfabrik. Silent tears full of pride in a world made of steel. Jag tycker det är så lustigt att det har stått i tidningarna. Petlin Mark är så stel och tråkig. Och så han är så trist. Och plötsligt så bara på scen lever han ut. What I feel. Otroligt, helt otroligt. Tänka sig att Peter Lemark fick en helt egen placering på listan, en fjärde plats närmare bestämt. Här såg vi honom spela Little Willie John och ett av de set samt hans kanske största hit någonsin, What a Feeling, Flashdance. Ja, Peter Lemark, Fredrik. Ja, jag tror att han lever väldigt mycket i en egen föreställningsvärld, att hans musik är väldigt romantisk, bohemisk, och att det är därför han experimenterar med den här typen av hattar. Det kan vara italienska gondoljärhattar, det kan vara sydstatshattar, alla möjliga sådana här bredbrättade grejer. Det är ju ingen annan svensk som har det där modet som han har. Nej, det handlar om att vara modig, och det är kanske svårt att hitta ett svar på varför just Peter Lemark är. Det finns mycket andra frågor som vi aldrig kommer få ett svar på där, va? Jag menar, varför använder han så otroligt mycket kajal? Mm. Varför innehåller alla hans låtar den här textraden? Hon sa, och jag sa, och jag sa. Jag är rädd för det, att det där får vi aldrig veta, Fredrik. Det där står skrivet i stjärnorna någonstans. Därför ska vi gå vidare till tredje plats på listan istället. Baseballkeps på bronsplats, en riktigt gränsöverskridande huvudbonad. Den hittar man såväl i hiphoppen som hos Paul Simon, Helicopters eller ZZ Top som vi såg just här. Ja, och signalen är väldigt tydlig när man sätter på sig en sån här mössa. Man sänder ut ett budskap till hela världen. Jag vill absolut inte bli tagen på allvar. Men du, var kommer den här mössan ifrån? Det är ganska kul för att många tror att han har med baseball att göra, men det har inte alls med det att göra. Det här kommer ju alltså ifrån, det finns ett amerikanskt system för det här med hur man har intima relationer för någon, och då uttrycker man det på ett så här kodat sätt. Alltså, first base, det är när man kysser någon. Second base, det är hångel. Third base, det är regelrätt samlag. Och så finns det då alltså fourth base också, och det är då man får en sån här mössa att ha på huvudet. Vad gör man då, fourth base? Fourth base är, ja, jag tror att det är nonsens, tror jag. Du, Fredrik, alltså själv tog jag ju baddan i simskolan, alltså, men har du en sån där mössa? Jag har flera stycken, men jag vill ju inte sitta av på med de här. Jag tycker det verkar lite väl skrytsamt. Okej, det var riktigt ädelt gjort av det, måste jag säga. Hatt- och mösslistan närmar sig sitt slut. Vi är framme vid andra plats och det är ännu en riktig crossover.
frihet. Face in the sand, not the last mafioso, I'm a MC cop, make it say go LL and do the what. If you think you can outrun me, yeah boy I bet, cause I ain't met a motherfucker who can do that yet. Trendsetter, I'm better, my rhymes are good, I got a gold nameplate that says I wish you would. And when time begins then I gotta join in, and before my rhyme is over, you know I'm a win. Cool J has arrived, so you better make way. Ask anybody in the crowd, they say the kid don't play. Ja, rakt in på andra platsen kommer den då till slut som ni alla har suttit väntat på, Beppe-mössan. Ska man vara riktigt hård på det här så måste man ju säga att Beppe-mössan är oerhört svår att skilja från en, dels från Lidingö med Littan, och dels från en vanlig klassisk fiskarhatt. Man kan säga så här, är man inte några drag på den, då kan vi utesluta fiskarhatten. Och är det drag på den, då är det ingen Beppe-mössa. Men egentligen kan man säga att det är ett litet personlighetstest. Därför att sätter man på sig den här så kan man själv se, så att säga, blir man hiphop eller blir man Lidingö med Litta? Det är ett litet test om var man ligger i färgpersonlighet. Hur känns det för dig just nu? Jag vet inte riktigt. Jag känner mig lite grann som... Jag blir någon slags kanske crossover faktiskt. Mm. Lidingö hiphop, vad säger du om det? Det är som en stämpel i pannan. Innan vi tittar på vem som tar första platsen på kvällshoppens lista över hattar och mössor så ska vi låta Hasse Pihl spekulera i vem som vinner. Vilken huvudbonad är då värdiga första platsen? Ja, fläskkvartetten borde ju ligga väldigt långt framme med sin korsning av badredskap och hashikås. Bassisten i Bow Wow Wow är ju ett föredöme med sin nazi-hotrodhjälm. Frågan är om ändå inte hockeyhoran tar hem den med sin Evert Ljusberg-hatt mitt uppe i alltihop. Sist ut i Hasse Pihls inslag med spekulationer om vad som kan ligga på första platsen på listan såg vi alltså hockeyhoran, ett band som enligt obekräftade uppgifter ska ha tagit sitt namn efter en SVT-medarbetare. Det finns en hel del mössor som vi fortfarande inte har sett till på listan. Jag tänker på den här lite Kajsa Varg-mössan, du vet, den här mjuka som ser ut lite som en gammal nattmössa man trycker ner. Ja, men hur rockar den? Bahytten, var har vi den? Hockeyhjälmen till exempel, jag har inte sett alls på listan. Pickelhuvan? Nej, jag bara frågar, jag spekulerar lite grann. Men det ska bli intressant att se vad som ligger på första platsen. Eller? Ja. Vi tittar tillbaka först på listan. På 10:e plats, Turban. På 9:e plats, Pälsmössan. Nummer 8, Inkaluva. På 7:e plats på listan, Hög hatt. Och på 6:e, Keps. Nummer 5 på listan, Bandana. Och på nummer 4, Peter Lemark. 3:e platsen, Baseball Keps. Och på andra såg vi Beppe Mössa. Och på första platsen, mina damer och herrar, Cowboys hatten såklart. We'll be right back.
Självklart, självklart så är det västernhatten som vinner kvällstoppens lista över de bästa hattarna och mössorna. Och här såg vi Johnny Winter, men det är ju många andra som har använt västernhatt. Orup, Madonna och Andrew Eldridge i Sisters of Mercy. Och det är faktiskt inte så konstigt att den är så stor i rocken, Fredrik. Nej, det får man väl inte säga ändå. Det är ju jävligt häftig mössa att dränga på sig det här. Och sen är det ju så att det finns ett fräckt system för, jag vet inte om du känner till det här med gaykulturen i USA, där man så här olika näsdukar bak i fickan och indianen hade sån här, man satte fjädrarna kunde betyda olika saker. Jag har dödat en björn med mina egna händer och så vidare. Beroende på hur du stukar liksom cowboyhatten, om du har en långt ner pannan eller upp, så betyder det olika saker. Det kan betyda jag har lägrat många kvinnor i Ohio, eller jag har 2 Les Paul Custom modell 62 med flight cases och såna här saker. Johnny Winter satt på stället. Ja, han har en ganska så här halvt nedtryckt i pannan, men ändå brettet lite bak. Det betyder faktiskt jag har problem med kylaren på min folkabuss. Jag har kokat, jag måste ha nytt. Och plus att jag är tillsammans med en kvinna som på grund av det kalla klimatet har fått mjölkstockning. Alltså bara det gör ju det till den mest värdiga vinnaren i hela den här serien. Nummer 1, cowboyhatten på kvällstoppens lista över hatta och mössor. Ja, ikväll har vi alltså korat den främsta hatten i rocken. Och se oss gärna igen nästa vecka, för då så har vi en ny spännande lista åt er. För övrigt den allra sista. Och vi som sätter punkt för det här programmet heter som vanligt Rafael Edholm. Och Ruben Salamander. Nu måste vi skynda oss. Börjar nu. Se på vår tröskel stå, avklädd med naven på.